Vi har Jag är inte jättebra.
Bra jobbat! Thank you.
Allan!3-1 till Silverdal 3. Helena Lundröd i de orangea tröjorna mot Silverdal 3 i de röda. Silverdal leder med 3-1. Och vi är i Skinnaråsens IP. I Skinnaråsen. Det är lördag dag, den 23 augusti 2014, förmiddag. Klockan
Klockan är väl snart kvart i tio kanske. Snyggt anfall. Det är första matchen för idag av tre stycken som Helene Lundröd ska spela. Snyggt försök där av Kevin Nilsson. Hörna, Kevin ska lägga hörna. Så nära. Tredje gången är gilt. Nästa gång är det inget mål. Ja! Där satt den. Där, äntligen. Tredje gången gilt, som sagt. Snyggt. Det var tredje gången. Precis. Och det är reducerat. 3-2 är det nu. Och det är inte mycket kvar av matchen. Nu är matchen slut. Det blev 3-2 till Silverdal 3. Det är en ganska bra match. Jag är nästa.
Så. Vi återkommer när det är dags för andra matchen idag av tre. Adjö.